Christer Björkman, vad har du för relation till Polarpriset? Oj, vad har jag för relation till det? Jag, förutom att jag har varit på det ett antal gånger, så har jag ju jobbat med Marie Ledin tidigare. Så jag har ju hört talas väldigt mycket om det och ja, känner varmt för det. Vad tycker du om årets pristagare? Emmylou Harris känner jag ju väl till. Den andra tjejen har jag inte sett så mycket av, percussionisten. Men efter vad jag har hört så är hon ju fantastisk. När upptäckte du Emmylou Harris? Oj, det är ju hur länge sedan som helst. Jag bodde i USA i 2 år på sen 70-tal. Och då lyssnade jag på väldigt mycket shit-kicking music. Om du satt med i jury nästa år och fick vara med och välja pristagare, vem skulle du vilja lyfta då? Ja, jag skulle vilja lyfta någon svensk eller några svenskar. Kan du nämna några namn? Nej, det finns några bra, riktigt bra att välja på vad det gäller på upphovssidan. Så att, jag tycker det finns en uppsjö. Det är dags för något svenskt. Hur går det med Eurovision-planerandet nu? Är det i full gång redan? Det är i full gång. Vi är mitt i processen att definiera vilken stad det ska bli till att börja med. Och det kommer ta några veckor till. Det är ett väldigt spännande jobb, jätteroligt. Vi är förstås jättetaggade, men det är mycket enklare den här gången. Därför att vi vet vad vi ska göra. Förra gången var det som ett stort svart hål som man såg framför sig när man kom hem från Baku. Nu vet vi hur den kalender man ser istället i huvudet. Och programledarvalet, är det klart? Nej. Först måste vi veta vad det är vi ska göra. Vad är visionen med den här gången? Förra gången visste vi vad vi ville då. Nu får vi se om vi gör en 2.0-version av det och vem som bäst kan presentera det. Så att det är en öppen fråga. Lutar det åt Stockholm? Ja, alltså det är helt upp till städerna vad de presenterar. De har inte gjort sina pitchar än, utan de har ytterligare lite tid på sig. Och vi är väldigt spända för att se vad de kommer upp med. Tack så mycket. Tack.